Sedimentering. Tyngre partiklar sjunker till botten. Okej, nu är det dags att dekantera. Att hälla över. Oj. Försöka få krumparna att vara kvar och sen hälla över. Tack ska du ha. Ekolv. Tratt. Filterpapper. Vik filterpappret till en fjärdedel. Först på hälften. Sen igen till en fjärdedel. Öppna sidan. Fukta gärna pappret så att det ligger bra i tratten. Men inte så här, så jag ska fukta pappret med rent vatten. Så. Filterpapper. Okej, filtrering pågår. Exakt. Fin färg på vattnet, va? Nej, det ser ut som fisk. Så färgen försvinner inte, men de här jordklumparna försvinner. Mm-hmm. Så vi måste göra ytterligare en reningsmetod. Okej, nu har vi filtrerat det smutsiga saltvattnet och ser att de större klumparna är jord och barr och vad det är fastnar i filterpappret. Och vattnet ser rent ut, men det är inte rent. Det finns saltlöst här, joner, och de går genom filterpappret. Det finns filter som klarar av att filtrera bort joner, till exempel när man avjoniserar vatten, saltvatten. Men inte sådana här pappersfilter. Så det vi måste göra är att vi måste destillera, och då ska jag försöka filma och prata och göra samtidigt. När vi destillerar så använder vi en sån här rundkolv med pip. Vi behöver en gummikork, vi behöver en muff, en klämmare med muff som sitter på ett stativ. Och om man har en rundkolv så är det ju fördel att ha gasol under. Så här. Och när man antänder den så ska man vara försiktig och inte börja direkt under. För den kan spricka även om det här är pyrexglas, det klarar värme. Så man börjar lite försiktigt vid sidan. Och sen för man brännan under och då kommer det börja koka här. Vi ska titta på det. Vad är viktigt att tänka på här? Jo, det är viktigt att tänka på att vattnet här inte får ta slut. Så att den står och torrkokar som man säger. För då spricker glaset, då blir det så varmt. Och det går ganska fort. Så var beredd på det. Det är också viktigt att sätta en kork här på. För ångan kommer ju annars stiga upp här. Och vi ska ju samla ångan som bildas, som kondenseras som ni ser där till vattendroppar. Och det kondenserade vattnet lämnar kvar saltet där nere. I rundkolven. Så det kondenserade vattnet blir vattendroppar, ångan blir vattendroppar som rinner ut i det här röret. Och sen ska vi ha en liten vägare och samla upp droppar. Och då kommer vattnet inte smaka salt. När man håller den här lilla vägen under här så är det viktigt att tänka på att det kan bli varmt. Det är varm ånga som kommer ut så det kan vara bra att ha en värmehandske. Okej, låt mig nu sätta igång med det här och filma samtidigt så får vi se hur det ser ut. Okej, jag har satt på gasolen. Jag har hällt mitt saltvatten här i rundkolven med pip. Jag har en kork på. Nu värmer jag försiktigt under den här. Jag har också ett par värmehandskar. Så här ser de ut. För att hålla den här lilla. Och dropparna här som kommer ut ska då vara fria från salt.
Och då kommer ni ihåg att man börjar värma försiktigt. Det kan vara bra att ha eller man bör ha skyddsglasögon på sig ifall den här spricker. Jag skulle inte heller trycka ner korken för hårt, för att om det blir högt tryck här så kan den poff flyga iväg. Så jag skulle bara sätta den så att ångan inte kommer ut. Men om trycket blir för högt så kommer vattenångan komma ut. Sen när man har värmt upp rundkolven lite grann så kan man ställa brännaren under så där. Och nu är det egentligen bara att vänta på att vattnet ska börja koka. Det är det vi ska göra nu. Det brukar gå ganska fort med en bunsenbrännare. Ni ser att lågan är väldigt bra. Om ni ser lågan överhuvudtaget, den är blå. Det betyder att den är väldigt varm. Det är väldigt mycket syre som kommer till. Och ni ser att det börjar bubbla direkt. Ni ser att det bildas vattendroppar här. Så vattnet kokar och övergår från flytande till gas. Och stiger uppåt. Och nu kommer det vattenånga som ni ska försöka samla upp här. Om ni kan kyla det här. Ångan. Så är det ännu bättre. Det är svårt att få loss dropparna. Vad är viktigt att tänka på här förutom att man ska akta sig så man inte bränner sig? Det är varm vattenånga. Vattenånga kan bli väldigt varm, över 100 grader. Medan vatten som kokar aldrig kan bli mer än 100 grader. Det viktiga att tänka på är att vattnet inte får ta slut i rundkolven. Jätteviktigt. För om vattnet tar slut, då kommer glaset att spricka. Man ser att man torrkokar då. Ja, det är inte mycket vatten jag får ut här. Det är mest ånga. Ångan är väldigt varm. Så en bättre destillationsapparat, då har man ett längre rör och man kyler det där röret. Men det kommer några vattendroppar ut. Och när ni sen smakar på det här vattnet så kommer saltet vara kvar i rundkolven. Saltet följer alltså inte med ångan upp. Och det är ju så här det fungerar i naturen, i vattnets kretslopp. Det är ju ingen brännare som värmer vattnet. Utan istället är det solen som värmer vattnet. Det blir vattenånga, det stiger. Och högre upp är det kallt. Och kylan får ångan att kondensera. Den bildar små droppar igen. Och när dropparna blir för tunga för att hållas upp av vinden, då ramlar det ner som nederbörd och vi får regn. Och regnvatten är inte salt. Så saltet är kvar i haven, men regnvattnet är inte salt. Däremot kan regnvatten innehålla andra luftföroreningar. Det kan blanda sig med svavel och så vidare. Okej, ni förstår poängen här. Nu ska ni egentligen stänga av gasolen på huvudkranen. För nu ser ni att vattnet börjar minska i mängd här. Inte här, men eftersom jag har fel på min gasol så måste jag stänga den här. Så. Och då slutar jag koka. Och ska vi se om det syns i kameran. Jag fick några droppar här. Ja, jag fick lite vatten här. Och när det har svalnat sen kan ni smaka på det. Och ni kommer märka att det smakar inte salt. Det kan ha lite smak av jord fortfarande. Så smak får man inte bort. Vissa smakämnen. Men saltet får du bort. Okej, nu destilleras det. Helt ånga kommer ut. Kondensera och ta en massa vatten i vägarna. Vatten som inte är gult. Nej. Och inte salt.